Hello, queens and kings of Los Interwebos. Hedlund här från oneman20voices.com. Ursäkta mörkret, jag vet inte alls hur ljuset är här när jag spelar in. Jag har precis anlänt till Malmö och studiefrämjandet. Jag ska föreläsa här ikväll om varför jag inte söker upp mina biologiska föräldrar. Det ska bli jättekul, första gången i Malmö. Så halvvägs in i samtalet så byter jag dialekt. Jag säger, so I don't need to be a part of this for this. Och han märker ingenting. Yes, no sir! Really not! Really? No sir! Jag heter Anna Karlqvist och är ledamot i AC Skånes styrelse. Ikväll har vi haft Christian Hedlund här och som har berättat om sina erfarenheter av att vara adopterad. Väldigt inspirerande. Jag har en egen liten son som är adopterad. Och att ha killar som Christian som förebilder och som levande exempel på hur man ska nyttja livet och ta vara på det på bästa sätt. Toppen!